Hej. Jag hörde allt att du tog ett kort. Nej, jag filmar. Gör du? Ja. Jaha. Hej kameran. Hej kameran, även om du inte syns. Ja. Jag ser en Volvo. För jag är bög. Jaha, ja det ser man. Tyvärr, jag är bög. Så det ser ut som du smetar din bajs i hela fejan. Ja, jag vet. Ja. Yeah. Smakar säkert bajs. Ja, vi smakar säkert bajs. Bajs, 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 bajs. Åh! Oh. Känns som kallt bajs. Bäst. Inte för att jag tagit en bajs, men en rolig grej bara. Ja, det är säkert. Ja. Godis är gott. Det smakar gott. Din egna lilla låt har satt sig i min hjärna. Vilken? Den du har hittat på själv. You so cute. Ja. You so cute. Together we can be so cute, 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 cute. Cute. Alltså du borde lägga ut den på YouTube. Fatta om att det är en tuggummi-låt. En tuggummi-låt. Va? Du vet att du ser ut som en HD-åkare. Man är på ägget alltså. Yeah! Yeah baby! Sagt vad jag har på ägget med. Mamma, en HD-åkare säger Johannes. Du har varit och kissat. Jag hoppas att det inte är någon jäkla påhitt. Ja. Nej, men man pratar med någon av barnen. Jag ser inte på pannan. Nej, men man tittar en hårdjåkare. Together we can be so cute, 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 cute. Mamma, du hörde Johannes sjunga där. Va? Mamma. Du hörde det Johannes sjöng, va? Mm. Nej. Kjuto. Hon hörde i alla fall. Nej, han har hittat på en egen låt. Jag säger att han ska lägga ut den på YouTube. För det är en sån jävla tuggummi-låt om något. Nej, den är till dig. Ja, men den är ändå en tuggummi-låt. Du kan väl lägga ut den och skriva att den är till mig. Även om det är en tuggummi-låt. Folk kommer gå runt och sjunga den. Nej, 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 nej. Nej. Jo. Om jag går runt och nynnar på den hela dagen så är jag hård. Together we can be so cute, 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 cute. Åh, känns verkligen som att smeta in bajs i ansiktet. Bajs. Precis. You so cute, me so... Jag kom faktiskt på den när du låg och sov och var jättesöt. No. Ja, du var söt när du låg och sov. Jag har ett hårstrå i ansiktet någonstans. Ja, där är det. How? Fint. Godis är gott. Det smakar gott. Vad sexig jag blev när jag har liksom rött hår medan man smittar in massa bajs i ansiktet. Yeah. Visste du att sperma är det bästa mot, vad heter det? Det bästa produkten mot ansiktet. Nice. Nice och nice kan vi inte säga, men alltså nice på ett weird sätt. Tänk att sperma är det. Ja, tänk att det är hästsperma i många av de här foundation-produkterna. Tänk nyss på vad du sa. Hur mycket av det är bara påhitt som folk hittar på och sprider? Falska rykten? Ja, men i vissa finns det faktiskt, så är det faktiskt sant. Det vet ju faktiskt varken du eller jag på riktigt. Vi vet ju bara vad andra har sagt. Men det står ju på vissa sidor och sånt ju. Ja. Det finns ju många av dem som är falska. Ja, men jag menar alltså på sidor där de skickar ut sån här foundation och det.
Alltså inte foundation, vill säga body lotion. Mm. Som brukar inte gå ut med det utan om. Är det verkligen så, så heter det någonting annat mycket finare. Det är som att det är... Ja, men i de här dyra från body lotion tror jag det var. Mm. Inte de här billigare utan de dyra. Det jag vet är sant är att mysk är en parfym. Ganska fin, eller en väldigt fin parfym. Och det är någonting från någon, jag vet inte om det är någon typ könshormon eller någon, från någon körtel eller någonting på någon oxe av något slag. Jaha, där ser man. Lät lite äckligt, men doftar den gott så ja. Ja, det gör det ju. Luktar det gott. Jag tycker det luktar jättegott. Så jag köpte en sån parfym en gång. Fast på mig luktar det blä. Ja, det ser man. Men det luktar jättegott. På andra, när man luktar på parfymen. Ja, sånt är bara weird. Ja, så på mig luktar det inte gott. Jag tycker fortfarande parfymen är gott. Det är en av de absolut bästa. Mm. Alltså det ser seriöst ut som jag kletar bajs i ansiktet. Här, lyssna här. Ja. Nu är det bevisat. Sperma är renare, eller rena mirakelkuren för huden. Ett norskt företag har tagit världspatent på spermakräm som förhöjer hudens åldrande. Ha, coolt. Men du källsorterar också va? Va? Du källsorterar också va när du läser på nätet? Det här är Aftonbladet. Ja, det betyder inte att det är sant. Och jag kan kolla. Ja. Plus att när de gör såna här undersökningar så kan de ju också fiffla med dem. De kan ju få fram det de vill. Ja, men ändå. Lite kul. Ja. Kul. Det var utlagt. När var det? 2006. Mm. De har ju inte ändrat på det så. Nej, fast en Aftonbladet är ju inte heller en tillförlitlig källa till 100%. Jag säger inte att det inte är så, jag säger bara att man ska vara... Vet ni vad de enda skälen är för att... Man ska gärna vara skeptisk när man läser saker. Ja, men vet ni vad det enda skälen är varför man får rynkor? Det är för att cellerna inte förnyar sig. Gener, UV-strålar och rökning. Inte bara. Det är ju hur snabbt det går som det påverkas av. Men det händer i vilket fall som helst. Ja, men UV-strålar finns ju överallt. Ja. Men det är ju för att när du är ung så förnyar sig huden snabbt. När du, ju äldre du blir desto långsammare förnyar den sig. Ja. Ja. Det är då den blir rynkig. Sen kan du snabba på rynkigheten genom UV-strålar, rökning och... vad heter det? Betyder det att jag kommer se ut som en gubbe snart? Arvsmassa. Jag kommer se ut som en gubbe snart då. Ja, det är arvsmassan gör ju sitt också. Va? Men det, eftersom det är på Aftonbladet att titta så borde du hitta det också. De har ju tvillingar. Där vadå? De har... den ena... vad var det? Har rökt mer än 5 år mer än den andra. Och på en del syns det skillnad. Jaha. Har du sett de som har tagit crystal meth? Det, vad är det? Det är världens starkaste drog. Jaha. Nej, det vet jag inte. Efter 3 månader så ser du redan ut som en gammal gubbe. Åh, ja men de där hemska... Eller jag vet inte om det är det, men jag har sett sådana som har typ knarkat sönder sig. Ja, men det är ju... Det där är bara crystal meth. Jag förstår att du kliar dig så mycket i ansiktet. Hela hyn liksom hudceller där ut och sånt där. Mamma, har vi någon sån här... Jag tycker det är så roligt när de lägger ut de typ... De videosarna till så här andra droger. Mm. Ja, jag såg någon där det stod då att de hade... De hade...
påstod att de bara hade knarkat i ett visst antal.